Oh yeah, Elin och jag ska... Åh, vad varmt var inne. Elin och jag ska gitta till Dollarstore. Min dörr är inte stängd. Åh, vad varmt. Nej, har du? Nej, men jag har kompisar som har legat med en känd person som har extrem... Jag glömde mitt kort. Du har kort med det, va? Nej. Ta den du. Jo, jag drar ålderskortet på dig. Oj, jag vill ha en sån här. En sån här ska jag köpa. Vart är Elin då? Elin! Elin! Elin. Där. Du har inte plats. Du har inte plats. Vem vill ha en sån förutom du? Nej, men nej. Den ska vi ha. Nej, den ska jag ha. Nej, jag ska köpa saker till mig. Typ någon sånt här. Den. Just det, ska vi ha påskspelet. Sån här behöver jag. Eller sån här ska vi ha till påskspelet. Och så tar jag bara bort prislappen. Så ser man inte bilden va. Två såna här då. Det kommer alla vill ha, förutom typ Denny kanske. Två sådana. Det blir en paket. Det blir en paket. Ett paket kanske man säger. Okej, 50 kronor ska vara paket kosta. Det har kostat 40 dock. Den ska jag köpa. Eller vänta, jag måste faktiskt ha det här då. Kom. Alltså varför är det så snabb för? Man måste ju kolla liksom, man vill inte se allting. Jag måste ha sminkportalen. Fotmask. Nej. Vilken ska jag ha? Vad är det för skillnad på alla? Är det olika färger eller? Den här ska jag köpa. Lugn. Kanske den också. Fett nice. En punkgrej. Jag köper till mig själv. Du köper till spelet. Du missar ju massa roligt. Elin, du går för snabbt. Vänta, lugn. Oh my god, det här behöver jag. Det här kostar ju fan asmycket annars. Elin, gå inte så fort. Oh my god, vad gulligt. Kolla. Sån här, en liten bricka och så har man typ så här. Inte vet jag. Det här ska jag ha när jag flyttar hemifrån. Hårt är det. Pengar. Sån här bricka, vad fint att ha typ så här sushi på. När man är i mukbangs. Eller typ den här då. Det här ska man ju handla... lägenhetsgrejer sen. Elin, kolla fint hallrik. Oj. Vad kommer du med då? Den här blommar i påskbenet. Varför? Man har blommor. Blommor? Jag tror man typ ska pasta i den där. Eller en sån här mugg. Ja, kanske. Nej, fast det kommer ju slitas om det. Det kommer gå sönder. Åh, sån här kanske topsy. Jag vet inte om jag kan köpa en till sån här och ha mitt rum. Jag har en sån här. Jag har en ful nu. Den ska jag köpa. 20 kronor. Och jag känner att jag är vid doftljusen. Oh my god, vad fina. Det här ska jag göra i mitt rum. Jag har sån här lista. Det kostar 40 kr. Fast jag vill ha så en bara. Ja, för till påsk vill man ju ha rosa och grön. Rosa, varför vill man ha gul ändå? Eller? Påsk är gult. Kolla på en annan där. Jag måste ha en påskgula. Jag vill också ha. Jag vill ha en grön och en rosa. Och så kan vi slå in en grön och en rosa. Fast det här har vi också jättefint. Nej, det är inte lika fint. Eller vill man ha det? Nej. Eller vill man typ bara ha grå och grön? Eller bara grå och rosa? Det här blir fint matcha. Nej, en rosa och en grön. Då blir det här 40 kronor var. Va? Okej, då blir det 20 kronor för mig. Vad blir det här? Vi kan typ så här, vi öppnar ju de här som inte är i en sån här förpackning. Och så typ gör vi en fin rosett runt om. Och så slår vi in dem i papper. Har vi papper hemma? Har vi paketpapper hemma? Mm, bra, bra. Puss, hej. Jag tar sönder. Nej. Jag måste köpa ljusstakar då om jag ska ha ljus. Ja, jag har ljusstakar. Får jag dem? Nej, jag har dem. Jaha. Vad hittar du nu? Den var fin. Jag köpte en sån här vit förut. Här? Som jag fick av mig. Du kan få tillbaka den om jag får ljusstakar av dig. Nej, okej.
Men det var lite konstig färg. Åh, den var fin. Luktar den gott? Här, Elin, det finns ett test här. Åh, den luktar faktiskt jättegott. Hur är den? Men sen ska vi in på badrummet. Ja. För du har varit där. Ja, är påskar. Vad fint. Sån här tycker jag vi ska köpa till vårt badrum faktiskt. Men har ju en sån. Har vi den i korgen? Har vi köpt en sån här? Ja. Va? Men jag har ju den i korgen. Vi ska ju vinna den. Nej. Jo. Jag ska ha på mitt rum. Okej. Okay. Då ska du vinna den. Ja, men då kanske ja. Jag tar den istället. Nej. Men de har väl lite gulliga tyckte jag. Elin, var inte du med söta? Jag har ju bara så fina saker. Så. Fast de har ju så här fulsöta. Är det ljus eller? Ja, det är det. Elin, 2 för 30. Mm. Jag har ju köpa ett. Ett? Okej. Alltså att ha hemma hos oss. Inte i spelet. Du, Elin, vi måste räkna på det här nu. Jag vet inte om vi har... Ja, men hur mycket pengar har du? Ja, mycket. Hur mycket? 6 000. What the fuck? Jag har 500 nu efter mamma swishar mig. Ser du 6 000? Du kryddar inte lite nu. Va? Nej, om jag får tillbaka mina saker som du lånar till mig, då har jag 6 000. Du får dem snart. Det här har varit än så länge. Här är ljusstockar, Elin. Fast den var ganska ful. Nej, den har vi hemsk. Det är gula. Kan du sluta gå iväg? Du ska köpa en grön, stor boll. Ja, men de här blommorna. Nej. Nej, men alltså, ingen vill ha den där. Jo. Förutom du. Och om det här var utan såna handtag. Nej. Det var lite cool. Typ så här. Helt olika. Den var lite finare. Fast den var inte fin. Men är det här fint att ha i mitt rum? Den här ska jag. Eller hjälp mig nu. Är den här kanske finare? Nej, verkligen inte. Men det är ju så passande. Vad ska du ha i den? Två sådana. Eller en sån och en sån. Den är typ trasig. Den här var fin faktiskt. Fast liksom... Ja, den är fin, fast man måste ju matcha den jävligt bra. Nej, den skulle passa i mitt rum. Vi har bara vitt i mitt rum. Ja, vitt och så lite ljust. Det är sant. Lite färger. 30 kronor. Ja, det är värt. Eller den här då. Den här ser liksom ut som typ på jul. Jag vill inte ha jul med. Har du korgen? Nej. Vänta då, jag ska ta ner den här. Ska du ha 2 ljus? 4 ljus? Okej. Okay. Ska du ha 4 ljus? För nu tog du 4. Och vi har redan tagit 4. Nej. Varför du vill vinna det? Jo, ingen vill ha det. Men den är repig. Men Elin, nu måste du tänka smart. För du har tagit 4 ljus nu. Så vi har 8 totalt. Nu måste vi tänka. Men mina ljus... Vad ska vi göra med den här då? Men jag vill ha vita ljus. Vita? Du vill inte ha de här då? Men jag vet inte riktigt om jag tycker att de här är lite. De här verkligen finns tillsammans. Jag vill kolla mörkare grå typ. Eller lite mindre. Jag vet inte om jag kan ha ofta. Jag vill inte förvirra dig nu. Stanna här Elin. Elin! Elin! Kom! Ska man titta på den här istället? Så att den är basic. Vet du, vet hur det var att stjärnan ska vara på cirkel? Jag vet inte, den här tycker jag. Vilken tänker du göra? I vänster. Ingen. Säker. Kan du ställa dem två? Alltså om det här liksom var djupare hål. Nu är det så här. Här, så vänder den bara upp och ner. Ja. Så gör vi. Kolla om det passar. Gör det. Gör det. Bara 2 sådana. Japp, 2 sådana.
Det var de sista. Nej, hoppas. Då kommer det vara tre kvar. Men du har någon sån här i julklappsrullen. Den tycker jag är fin. Ja, men vad ska man ha till? Godis. Chips. Osh. Vad gjorde du nu? Vad ska du den här till? Jag vill inte ha den. Nej. Jag ska ha en puff. Fast här har vi inte så fina puffar. Vet du, en sån med lock på. Heter det puff? Vet du vad jag menar då? En puff? Ja. Jag har ju en sån lit. Har vi? Nej, jag. Tror jag inte som jag köpte den. Ja, hur ser den ut? Jag köpte den så här. Är den lurvig? Nej. Vart då? Köpte du den här? Jag köpte den på nätet. Vart har du den då? I jobbet. Ska du ha den? Då kan inte jag ha den. Nej, men jag undrar om du vill köpa den idag. Jag har en sån. Vill du ha den? Tror jag skulle säga. Den här kan köpa till påskvället. Nej, den ska vara så ute. Och så ja. Typ när det kommer någon. Så tar den sol här. Nej, när det kommer solceller. Någon. Solceller. När det kommer någon, då kommer... Eller? Hon har fin matta, Ellen. Jag ska ha en grön. Jag tror jag ska vara utomhus faktiskt. Jag ska köpa någonting till Tim. Ja, till Tim. Det är alltid roligt att köpa. Åh, för fan cool. Ska jag köpa sånt till Fanny? Den kostar 3 000. Den kan inte ha. Det är bara plast. En sån här behövs alltid. Doritos. Nej. Jo, för han gillar inte sin metallskål. Det gör han väl. 20. Nej, han gillar inte sin metallskål. Plast är inte bra, jag har hört. Han gillar inte sin metallskål. Han gillar inte dig, hör jag. Petball. Ute på terrassen vill han leka med. Terrassen. Men man har ju en sån där grön. Kommer inte att se med nosen där. Den här till vår morfar när plockar blåbär. Kolla Ellen, vad smart. Den till det de vill ha. Va? När plockar blåbär. Nej. Tror du det inte? Det här är Simon, den var jättefint. Men skojar du? Han kan bada där ju. Nej. Nej, kanske inte bada där. Men... Han gillar såna stora. Nej, jo, säger vem. Han gillar inte sin metallskål, han hatar det värsta han vet. Va? Vet du det? För att jag ser det på mamma säger det också. De här vill han. Hur kostar de då? Ja, varför köper de för dina pengar? Vad gulliga strumpor. Ska du köpa dem? Va? Men de är inte så fina. Jo, jag vill. Men alltså, tror han kan ha... Det här är för litet, eller? Jo, det är alldeles för litet. Om vi ska köpa det här så måste vi köpa bra. Så här. Mm, den är i så fall. Den är större. Jättefin. 20. Det betyder bara att den kan vara dålig på alla sätt. Nej. Tim gillar blått och grönt. Det här är typ kås. Oh my god, Elin. Det här är ju våran barndom. Jaha. Varför är vi här för? Vi kollar lite till vänster för, Elin. Jag tycker det här är finsamt. Vad är det här? Äggtimer. Men här var påskspelet. Okej, okay. Jag vet inte vad det är. Jaha, det blir så här röd. Ja. När det är hårt ägg. Man kan vara smart. Den är perfekt i postspelet, för det är ju kolla, så här blir det. Jo, vad är det där? Is. Nej. Nej. Nej, nej, nej. Kolla, det är så här då. Nej. Det är julklappsspelet. Postspelet. Nej. Det här, man skär ägg. Nej! Såna här vill jag ha. Jag köper alltid den här. Den är sån här som kostar dem. 2 för 30. Var du hitta? Ja, sån här. Var hittar du dem? En sån här kostar 30. Vart? Nej. Oj, den här låter jättegott. Är inte den gott? Sluta. Jag tror att det okej, okay, det var det jag tänkte om, men okej. Okay. Åh, Elin! Åh, Elin! Ska vi dela då? Då tar jag en sån. Men bestäm dig, det är bara lite vatten. Ofta det här finns på dollarstore. Åh, ska vi köpa sån här? Ja. Nej, det finns en som... De här tror jag är jättegoda. Det här är påskigt. Nej. Jo, det är gult och rasigt. De här är skitgoda. Sour fish. Mm, ska vi köra en try it on, eller vad heter det? Ja, 3 för 40 Ellen, då tar vi 3 stycken. Vad vill du ha då? Med salt. Nej, det här är ju sån här.
Det är fel. Det är 20. Då kostar 20. Då tar vi en sån då. Den här är jättegod. Den här, Sweethearts. Bra jobbat. Är du nöjd? Mm. 700 kronor minus. Jag blev bara minus med 30. Du gick minus med 400. Ja, jag har inte 400. Ni städade bilen. Har du? Mamma gick minus 200, så hon köpte 4 saker. Nej, men hon swishade det till mig. Så det ska jag swisha dig. Sen så borde du köpt för 400. Ska testa godiset nu? Jag kan testa en liten en. Okej. Okay. Vi måste ha handsprit. Vi kan ta här är handsprit. Sprit till barnen. Åh! Oh, skvätter på hela mig! Aj, nej! Aj, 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 aj! Jag trodde jag skulle gå med led! Jag tänkte hur det kommer bli så mycket. Jag köpte det för 30. Här är då kvittot. Det blev ganska mycket. Vi kan visa en hal när vi kommer hem. Jag testar det här godiset som köpte. Men hur går det? Här har vi några som vi köpte. Vilka vill du testa nu då? Tjura dem. Nej, jo. Okej, du får väl en så får jag väl en. Elin vill då inte se så mycket på film, så vi får ställa så här. De här två ska vi testa nu. Super sour and super salty. Nej, du ska ta en grön. Varför det? För att de är mycket sura. Men jo. Skål. Jo! Jo. De är inte god. De blir mina. Här har vi super salty. Tar vi en svart. Jag tar tillbaka den. Är du dum? Nej, du kan inte lägga tillbaka den. Varför inte dum? Ett, två, tre. Bra jobbat, Elin. Nu åker vi hem. Så kör vi en haul på det här. Fan kul. En stor haul. Men jag köpte bara för 40 spänn. Ja, kolla vad du har fått. En matskål. Ja, kul. Vad fina strumpor du har. Du ska ta allting på mig. Byter vi hundmatskål till han. Jag och Elin har nu kommit hem, vi har ätit lite mat och tänkte nu ge en haul. Eller jag tänkte göra det, Elin vill inte vara med. Vi handlar för 743 kronor. Det är idag måndag den 11 april och den 15 april så är det långfredag. Då ska vi äta påsklunch med några från släkten och sånt. Och då tänkte vi ha som ett julklappsspel fast påskspel. Jag vet inte riktigt om normala familjer och sånt, men vi tänkte göra det i år. Så då köpte vi lite olika paket till det. Det här är en sån. Vi skulle handla för typ 50 kronor per paket. Och det här var perfekt. Det var så 50 kronor. Sen har Elin köpt den här. Den här vill Elin jättegärna ha. Så att där köper vi till påskspelet som hon ska kriga för. En vas. Två ljus. Jag ska ha ett grönt ljus och ett rosa. Och sen ett rosa ljus och ett grönt ljus. Och typ jag snörar runt om och komma i spelet också. Jag ska sätta upp de här sen på min fönsterbräda, kan jag visa lite grann. Och till de ljusen så köpte jag två stycken såna här. Jag var så kluven på vilka, vet du det, såna här ljusstakar jag skulle köpa. Till slut så hittade jag två stycken. De ska egentligen stå så här. Med typ så här serinljus i, jag vet det, använder sådana, värmeljus. Men då har bak, under, så lite mindre hål. Så kan man vända upp och ner bara och ställa dem. Så himla smart. Två såna här sprayer att spraya på rummet. Jag minns inte vilken jag köpte och vilken Elin köpte. De luktar jättegott. 30 kronor styck. Sen sån här mask. Elin köpte den här. Jag vet inte när hon stoppade den i korgen. Jag köpte sminkborttagning för allt mitt sånt är slut. 30 kronor. En sån här spraydeo. Hoppas den luktar gott. Mm, lite avskott. Jag vet inte om det här var sån här hårspray som ska hålla håret. För det står hold här nere. Men här uppe står det volym.
Så jag vet liksom inte. Men jag köpte den. Städservetter. Behöver alltid såna. Ett par till. Just det, de här var för glas. Och speglar och sånt. Och de här var för smuts. På ytor. Hundbajspåsar till Tim. Behövs alltid. Ja, vem skulle jag annars vara till? En sån här som jag kan sätta upp snart. Nej, jag hade ju en fin sån. Jag för mig att jag hade mina tops i en ful plastlåda. Men det ligger en fin sån där av vit. Då kanske jag kan ha pads i den här stället. Kostar bara 20 kronor. Sminkborttagningsservetter. Två stycken ägg. De här var typ fula men ändå lite söta. För jag har ingen sån här påskpynt i mitt rum. Det är två ljus. En massa godis. Jag vill testa sourfish nu. Oh my god, hårda. De är typ gamla. Oj, vad lång tid jag tog. De får 2 av 10. Stor besvikelse. Sen den här, jag bara såg den här korgen och bara, vad fan är den här i vår korg? Lipmask. Hon bara, Elmer kanske vill ha den. Ursäkta. Det här är också till spelet. Till påsk. Alltså, vänta, alltså, det här är det bästa köpet jag gjorde idag. Compid. Så här, skavsårsposter. Vet ni hur dyrt det här är egentligen? 10 pack! Alltså, varför köpte jag inte 2 för? Och till påskspelet, såna här ögonmaskgrej. Det här kommer mamma kriga för, det kan jag lova. Jag ska bara ta bort de här 20 kronor grejerna. Gud, tar jag beslut? Också till påskspelet. Alltså, vad är det här? Du kokar det här tillsammans med dina ägg. Om du vill ha soft ägg, alltså lite så här löst, så... Alltså, det blir liksom... Hur ska man förklara? Det blir liksom rött. Det här ägget blir rött så här när... Så du vet hur du vill ha ditt ägg. Gud, vad dåligt att förklara saker. Äggtimer. Jättebra. Passande till påskspel. Sen köpte Elin våtservetter i... Doft av gurka. Just det, en med godis. I smak av cola. De här ska vi testa. Mm. 5 av 5. Det var allt. Allt detta köpte vi idag. Jag ska nu öppna de här ljusen. Det är en cool färg. Jag älskar såna färger. Jag har typ ingen färg i mitt rum. Nej, ingen färg alls. Oh my god, vad fint. Eller var det inte fint? Det var jättefult. Vi testar att ställa upp den på fönsterbrännan. Kanske. Men gud, det är motljus. Jag ser ingenting. Jo, det där var fint. Det där är jag nöjd över. Superfint. Vad mer har vi? De här 2 äggen. Vart vill jag ha dem då? Jag öppnar först. Nej, det passar inte så bra. Var ska jag ställa dem? Vi får vänta med äggen lite grann. Det blir liksom för mycket saker känns som. Kan man typ bara ha den. Så, eller man har så. För den här passar ju med den här smink. Hallå. Vad dum jag är. Jaha, var ska jag ställa det här nu liksom? Nej. Jag vill inte ha den här längre. Det här ska jag inte ha längre. Ska jag ställa det här ljuset då? Så här fick det bli, men jag vet inte vad jag ska ha i den där. Och så får jag se den här annanstans. Men jag kan ha den här i så länge. Där man kan ställa 2 ägg så här. Så typ. Det där var ju fint. Tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Om du tyckte om den och vill ha en till så vet du gärna att trycka tummen upp. Så fixar vi det. Ha det så jättebra så ses vi snart igen. Hejdå!